varit elak mot min cykel. Ja. Ja. Den behöver verkligen jättemycket kärlek. Det ja, är cykeln står idag. Mm. Och hur firar man det bättre? Än några dagar som cykel. Ge den kärlek såklart. Massor av kärlek behöver den. Mm. Och vad behöver göras vidare? Ja, men det är en kedja och kassettbak som behöver bytas på. Så får vi se om det har klarat sig fram. Det finns en risk att vi måste byta mellanslingan på den. Men det, vi får slänga in den och se vad vi har. Sen sa de att min stöd gnisslade. Och sen så skulle jag vilja ha en bank. Jag vill ta med den här kolvan. Och sen så är det det här. Jag vet inte riktigt om man måste byta fram. Det får jag inte göra något åt nu, för nu måste vi få den till att gå ordentligt i växlarna, så det tar vi först. Vi ska, först ska vi plocka av, vi ska ha av hjulet på den, så ska vi se om så att axeln har klarat sig. Men då jag ska kan ta den med mig, för den tar varandra laddas. Och sen det som ligger, det kan vi kasta på meritlåten. Det är inte utan något kass. Okej, men Pelle, du vet vad du har att göra idag? Ja, den ska ju bli snabbt. Så Pelle, hälsa. Jag ska filma. Så. Vad gör ni nu här med den här? Vad är detta för någon grej ni har? Nu ska den hissas upp, så. Så, av med hjulet Pelle. Nu får vi kolla på brevet fram. Nu tror vi måste byta det. Jag tror inte det kommer att funka. Detta är den skitigaste cykeln du har haft in, va, Pelle? Vad är det? Är den 30... Men den är väl använd. 32. Så, sen får vi kolla... hur... Vänta, kan vi växla. Hur de ser ut. Vad gör du nu då? Jag måste bara känna här. Det är glapp i det, men det kan vi nog dra åt. Nu ska vi räkna hur många tänder du har. Så kedjan får hur många tänder jag har? Ja, nu ska vi se här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 28, 29, 30, 31, 32 är det där. Då kör vi på samma igen. Alltså nu får du berätta, vad är detta du gör? Alltså finns det olika tänder? Det finns med olika storlekar. Hur många olika? Ja, du kan få större och då går den ändå lättare om du vill att den ska gå lättare. Är du lättare? Men då får jag inte så mycket utväxling här. Jo, du får samma. Det är bara att den kommer till på den lättaste växeln kommer den till att gå lättare. Och på den största växeln? Samma. Tyngsta är samma. Det är ingen skillnad. Aha, så det väljer man med vilket hjul man sätter på. Ja, då kan du få 34 tänder. Den du har är 11,32. Och du kan då får man den ännu bredare i spannet. Ja, men kör det då. Då får vi testa det ju. Det är lite kul att testa nytt. Då blir det en ny cykel ju. Då kör vi den 11,34. Då gör vi så. Och vad gör Pelle? Jag väntar kuggan. Det som är hjulet. Ska rengöra det innan. Den är lite smutsig. Ska rengöra det innan vi sätter dit det. Så, då hade vi den. Så. Det var väldigt vackert detta. Men nu måste vi kolla den. Hur fan ser den ut? Men vi ska prova den först. För det är inte säkert att vi behöver byta den. Så, kan du ta jag kedjan här. Så. Den har hoppat av några gånger i slutet. Ja, den har gjort sitt. Är det också skillnad på kedjorna? Oja. Ja, vadå? Oja. Hur många sorts kedjor finns det?
Finns det en till 6, 7, 8 delar finns det en, och sen finns det till 9 delar. Och det, vad betyder det här 8 delar, 7? Alltså? Det är många sådana klingor här där bak. Jaha. Så vi ska ha en som är till 9 delar. Och det är den vi ska ha till. Annars. Kan alla cykelhandlare det, vilken sort ja, man ska ha? Ja, det bör de ju kunna alltså. Annars får de ju det aldrig till att fungera. Så att, det är väl en fördel om de kan det. Så. Då får vi pröva och se om vi får den till hur det funkar där. Vi måste rengöra breven först när vi sätter på den nya. Men den cyklar mycket, min cykel. Den går mycket, ja. Mm. Ja. Då blir det ju slätet. Mm. Då blir det ju slätet efterhand. Nu ska vi se vad vi har. Det men jag har knappt haft den på servicen vi cyklar. Det är bara smörtkorkat skräp som vi har varit ute och cyklat. Så då slänger vi det. Ja, men jag samlar skräp när vi är ute och cyklar. Ja, det är bra. Nu ska vi göra bra med det. Det är bra. Så. Är du influencer nu, Pelle? Är du influencer nu, Pelle? Han är kändis i cykelvärlden, Pelle. Är han kändis? Ja, det är bra. Jag är bara praktikant. Pelle är känd som putsar Pelle. Putsar Pelle. Ja, finns kan... ingen som putsar cyklar så bra som Pelle. Nej. Det är inte ens i närheten. Som Jens brukar säga till mig. Ingen som är i närheten. Nej, men det är det inte. Jag gjorde ju ett försök att lära mig, men jag gav upp. Det är inte helt lätt faktiskt. Nej. Det är alltså nya när du har varit på dem. Men då lämnar jag er här med min cykel. Ja, det har vi. Va? Ja, det finns. Det är nummer som heter 80-100, sen bindestreck 12. Ja, det är det en barncykel? Nej. Är det till en... Det är det till en elkick, eller? Nej, det är ett litet hjul. Alltså, jag vill på hjulet och det kommer dit att... Ja, men kom in och titta på det. Det går bra. Tack. Hej då. Tack. Hej. Så ja. Min cykel var som ny. Ja. Vad har du gjort? Vänta, här kommer en bil. Bilar låter mycket, cyklar låter ingenting. Cyklar, de kör omkring, de låter nästan ingenting. Det är en bra slogan du har där. Här kommer en till. Sakta de kör, och gör de det? Det brukar de inte göra. De skulle svänga där. Ja, vad har du gjort? Jag har bytt ut slitdelarna på den. Det är ju
kassetten bak. Du ska se här. Du ska se kassetten bak. Det är alla de. Det är ljuden där bak. Du ska se här. Det är alla de här. Ja, och så kedjan. Och kedjan är ny. Och sen så var mitteldrevet utslitet, för jag tror du kör mycket på det. Ja, det gör jag. Så då kunde vi gå in och byta bara mittdrevet, för vi har dessa sådana klingor så bör man inte byta hela, alla tre kedjehjulen, för det är onödigt, för om bara mitten är sleten så byter man det. Och sen så var dina bromsbackar. Var har man dem? Slitna i skivbromsarna. Var sitter de? De sitter i bakhjulet där inne vid navet, andra sidan. I den svarta klumpen där. I den svarta klumpen där? Ja, fan. Den klumpen där? Ja. Yeah. Är det en skivbroms? Ja, det sitter bromsbackar i den så de är bytade. Okej, okay. Vad händer, hur bromsar man med det då? Ja, det klämmer åt, om skivan. Jaha. Så oljan gör så att klossarna pressas mot skivan. Okej. Okay. Så de har vi bytat och sen sätter vi på ett nytt däck. Var då? För den också bak. Ah, här. Och då har du fått ett sånt Marathon Plus, heter det, med dubbelt punkteringsskydd. Det är 5 mm kevlar i dem så att inte man kör så lätt punktering. Och i och med du är så snabb nu också när du cyklar så fick du även den nya ringklocka så du kan ringa på alla du ska köra om. Och på alla rådjur och hjortar. Ja. Det är framförallt dem. Nu blinkar det väldigt här. Vi har väldigt starka belysningar. Den är välanvänd idag. Ja, nej, så att det blir en helrenovering på den. Men det, vi cyklar mycket och det slits ju så att det får man räkna med. Man går ju och servar bilen och fixar till den och det är lite andra kostnader än att byta ut på en cykel kan jag ju säga. Så det är inte så stor. Kommer bussen och busshållplatsen är bara en liten bit härifrån. Nej, så att... Men du, vad kostar det ungefär? Det hade väl gått på kanske 2500 kronor någonstans. Och vad kostar en ny sån här cykel? Ja, cirka priset är väl 14 000 ungefär. Ja, men för den blir verkligen som ny? Ja, ja, men det blir det när man får fixat om de blir jättebra. Allting, allt annat är ju okej, det har inget fel på ram och hjul och... Jo, då är det en grej till. Jag vet att jag har slitit upp bakskärmen. Skärmen är avsliten. Har det någon betydelse? Nej, ingenting. Kan man sätta på en sån liten flärp upp? Ja, det kan man göra, men det kan hända inte så mycket. Så den är rätt bra som den är, så det är bara till att köra på. Man behöver inte byta mer än vad som är nödvändigt. Nej. Tack så jättemycket och du får säga tack till tittarna också. Tack tittarna. Så har ni något ni behöver lagat så bara kom ut så hjälper vi er. Och så sa jag att man ska inte glömma att prenumerera. Men glöm inte prenumerera. Då blir det fler filmer. Det är bra. Så vi, hej då!